Ja, men chippa och välkomna då till del 2 av Praying Mantis och del 5 av hela kampanjen och näst sista avsnittet. Nej! Ja, och det uppdraget baserar sig på den jakt på boghammarbåtar som skedde under den dagen som Praying Mantis utspelade sig. Det var boghammarbåtar som anföll olika tankfartyg och de i sin tur blev anfallna av A6-or från USS Enterprise. De anföll de här boghammarbåtarna med klusterbomber och lyckades sänka en av båtarna och skada en av de andra. Och ni som har flugit Hornet och försökt sänka de här jävla båtarna med klusterbomber måste ju ändå liksom förstå vilken skicklighet som krävs för att överhuvudtaget sänka en båt med de där jävla skitbomberna. Men A6-piloterna visste uppenbarligen vad de höll på med, så att de lyckades. Sen dök en robotbåt upp och iscensatte det första sjömålsrobotslaget som USA har varit inblandat i sedan någonsin faktiskt. Det första riktiga sjöslaget sedan andra världskriget för US Navy. Dock inte första användningen av sjömålsrobotar överhuvudtaget, med tanke på att sjömålsrobotar användes både i Falklandskriget och mot Israel tidigare. Så att, men vi får väl se om Joshan dyker upp här under uppdraget. Kan hända. Nu kör vi den uppdragsbriefingen då. Så Devil, Joker och Snake som är en ny flight. Och vi får väl se hur många flights vi bemannar här. För att bättre att vi har kanske i alla fall minst 2-3 Hornets i varje flight än att vi någon får vara ensam i någon flight. Det är inte så jävla roligt. Och kanske bättre att fylla upp en flight än att sprida ut på 3 också. För alla Hornet flights har samma typ av uppdrag. Vi har fått en killbox. Och den killboxen definieras av brytpunkt 1-5. Så sätter man på sequence på sin lilla display så kommer man se en fyrkant. Och i den fyrkanten så kommer det finnas lite patrullbåtar och boghammarbåtars så här moderskepp också. Och vårt jobb är helt enkelt att söka upp fienden och sänka dem. Vi har som vanligt Rock Eyes och Mark 83-or på flygplanen, men lead i varje flight har 2 GBU-er och en lightning pod. Så vi kan precisionsbomba lite större fartyg. Ingen väntan på tasking den här gången, utan man flyger till sin definierade killbox och börjar jobba. Om Skater var här så hade han fått en Harrier, för han hade tydligen ingen av de andra modulerna eller var inte beredd att flyga det. Men nu verkar inte Skater vara här, så att får vi se om han dyker upp nästa gång. Han hade fått en Harrier och haft uppdrag att bomba lite mål på bland annat Abu Musa och Siri. Chevy och Pontiac, Tomcats, ni gör som vanligt. Jagar rätt på hotfullt flyg. Och Stril är våran Eye in the Sky. Då så, då får vi se till att Herr Andrew Perry får en bra show. Även om vi kanske inte riktigt kan prata lika mycket med honom medan vi flyger av uppenbara skäl. Du ser ju själv, det här är vad jag har att arbeta med. Så det är inte så mycket tid över att titta på Twitch-chatten. Jag vill i alla fall inte micromanage Jester. Alltså du kan ju simulera hur han fungerar genom att varje gång jag tilltalar dig så säger du bara unable. Då gör du Jesters jobb. Jester med Jester, eller hur man nu ska uttala det skämtet.
Watch a crown. Take it or leave it. Jag kan fortfarande inte flyga Black Shark, så säger Watch a crown, så vet jag fortfarande inte vad du menar. Puppyjack 1 här. Är det någon som har någonting emot om vi börjar taxa till katapult 2? Börjar ni taxa? Snake out. Kör rekryterar. Pontiac 1 taxa till katapult 2. Watch ekran. Vi fick en lite finingsrobot här idag också. Vi får se om vi har väldigt många av dem också. Så, då får de komma med stora pinnen. Intressant att vi fick finingsrobotar när briefingen sa att vi bara skulle få heaters och sparrows. Avbryt inte spelledaren när han gör ett misstag som är till vår fördel. Det är därför jag inte säger någonting. Klaffar! Och stora pinnen sätts fast. Skit i klaffarna, för annars kommer det bara riva sönder dem. Jag kan inte skita i dem, det är en del av checklisten. Skit i checklisten, riv upp den istället. Motorerna är varma, då väntar vi bara på att han här ska få för sig att flytta sig ur vägen för våra vingar. What could possibly go wrong med att skita i en checklist? Ja, vi skulle ju till exempel kunna glömma att fylla ut vingarna. Full fart redo! Shooter ready! Stand by! Klaffar upp. Ställ upp. Hangarfartyget där bakom ser bra ut. Jag kvitterar att vi förlorar bränsle. Jag kommer ihåg den detaljen den här gången. Master reset på vingarna. Radar hot. Siktlinjens indikator är i HUD, i cruise mode. Mother, Pontiac 1 Airborne. Alltså jag låser ju för fan bara båtar. Give in to the dark side of the force, Luke. Do it! Det där var fel. Do it! Hur pass kompetent hade en Phoenix varit på att smacka en båt? Det finns bara ett sätt att ta reda på det! Hitta mig en båt! Mother, rules of engagement efterfrågas. Vad får vi skjuta på? Får den lilla känslan av att eftersom det var så jävla lätt att plocka upp på sån distans så är det nog jag stort. Vill att det identifierar i alla fall först. Kör kriterier. Mål ska identifieras innan skott. Har vi en låsning? Vi behöver en låsning. Nej, ta oss ner, vi är beskjutna igen. Jag fattar att vi dyker. Vi har inga remsensor.
Sidewinder är redo. This is your job. Fuck me. Jag kan inte se låsningen längre. Fox 3. Jag har uppfattat. Shooter, Fox 3. Okej, vi kan gå av brännan. Se till när jag vill att vi plockar den andra showman också. Hoppas det där är en Tomcat. Jag vill plocka Iraniernas Tomcat vid det här laget. Se, pro tip. Om man är väldigt högt upp, väldigt snabbt, och sedan gör jag typ 20-30 grader nos upp och kastar en Phoenix, då får man en helvetisk räckvidd på dem. Jag har fattat. Den verkar vara lågt. Kan den vara på vägen för landning? Jag tror inte det. Jag tror snarare han är defensivt. Okej, okay. Se till om du vill ta ett skott till. Tillfället är det bara att bränna oss lite närmare. Jag har fattat, vi ligger på 14 000 bränslar. Okej. Fox 3! Fox 3! Shooter, Fox 3! Ska vi pressa eller vika av? Halvpressa. Sakta ner lite bara. Vi har bränt oss igenom hans störsignal, så nu går Phoenix en verkligen rymdraket. Jag har fattat. Sparrow redo vid behov. Det är 2 Tomcats där, all right, på min lilla TV. Ska vi pusha dem? Ja, fan. Men gör det lite lugnt, sagt var. Vi har fortfarande en Phoenix iväg som inte gått aktiv än. Det har jag fattat. Jag har för mycket sol på min skärm. Jag kan inte se någonting. Här kommer en Phoenix. Här kommer Phoenix. Jag tror de ligger i ett landningsvarv, de här två. De manövrerar som in i helvete. Vår Phoenix har missat. Skit, jag går ner och skjuter ner dem. Är vi inom Sparrow Requid? Ja, 10 nautiska. Fox 1. Shooter, Fox 1. Tomcat declared hostile. Jag tror vi tog dem med blöjorna nere. Fox 2! Jag har inte visuellt, jag ser dem via molnen. Splash 1! Var är den andra? Han fäller facklor och går runt.
Han är ovanför oss. Jag har blackout just nu. Jag har blackout, sorry. Nu fick jag tillbaka synen. Han är bakom oss. Det är han säkert. Jag kan inte se honom dock. Jo, där, jag ser honom. Två banditer klockan 12. Fox 2. Kom igen, fan också. Miss. Nedanför oss. Spar på facklarna tills vi vet att han faktiskt försöker fälla någonting. Där, jag ser honom. Någon skjuter på oss. Fan, jag trodde att jag hade en träff på den jäveln, men nej. Det är en SO6, det är en SO6. Ta oss lågt. Havet. Jag gör det. Standby. Yes, jag ser SO6an. Fan också. Fäll tankarna. Tack så mycket. Såg du vart Tomcatten tog vägen? Rakt bakom. Åh jävlar! I alla fall. Men det där får nog vara slutet.